Ja, jag kommer ju från Gräsmark, ifrån Stensund, närmare bestämt. Och min far heter, ja, morsan var Ragnhild och farsan var Sven. Och så hade jag två syskon, Marianne och Bengt. Och så gick jag i skolan, heter Näs skola. Ja, och som sagt, då, vi åkte skidor mycket på den tiden och vi åkte skidor till skolan. Vi hade en fin bana, skidbana till skolan, för det gick aldrig innan skolbil. Ja, det som kom från Sälsjön, det var några barn i Sälsjön på den tiden. De fick ju åka med Näsmans taxi. Så jag hade ju skolskjuts. Annars var det ju... fick vi ju ta oss till skolan bäst vi ville själv. Det var alla klasser mellan ettan och sjuan då på den tiden. Och Henry Näs och en skollärare och en lärarinna då. Lärarinnan hade ju ettan och tvåan och sen var ju skolläraren resten. Ja, lärarinnan hette ju Edith Eriksson och skolläraren hette ju Henry Edgren. Det var bra lärare. Ja, det var ju roligt skolår. Sommartid var det ju fotbollen och vintern var det ju skidor. Och Henry Edgren som sagt var, han var väldigt intresserad av skidåkning. Så han var med oss uppe i Gubbmyra och hade skidtävlingar där. Men där är igenväxt och bara skog nu för tiden. Där var han med oss och tog tid på oss. Så vi blev ju rätt så duktiga och skidor i Västerbotten, ja, i Näs skola. Ja, här är Gunnerud, där uppe i Gunnerud heter det. Märta och jag kom ju hit 1968, började vi här Märta och jag. Ja, vi hade ju mjölkkor Märta och jag. Vi började här med en stenlagor och sen byggde jag en ny lagor där. Och så hade jag kört med häst i skogen och... och hög med motorsåg. Så det var ju fullt arbete. Ja, nu bor min dotter Annette här med sin man. Ja, men min dotter, vi sålde ju mjölkkorna då, för det ville ingen ha. Märta och jag sålde dem. Och de började med köttdjur istället. För de har ju sina jobb, så de är inte hemma hela dagarna. Annette och Anders övertog ju gården där upp då, så jag byggde oss en ny stuga, Märta och jag. Så där bor vi nu då. Och har ett bra på gamla dagar. Och som du ser så är vi lite moderna, Märta och jag. Vi har ju solceller på taket. Så det är väl sista skriket. Ja, vi har ju en bäck och en fin damm här bredvid stugan. Bäcken kommer upp ifrån en stor myr, Grängåsmyren. Och denna bäcken är aldrig törr. Där rinner på dag och natt, vinter som sommar. Och i våras. Och så åker vi skridsko på dammen på vintern då. Och på sommaren när barnen var små då, och på hösten. Jag tog fisk i mjärden i Rötsjön Rötnen. Och släppte jag i fisk här på våren. Och sen fick barnen ha metertävling här på hösten. Så det var en riktigt kul grej. Nej, det är en som är här och filmer. Jaha. Nej, det. Nej, då han är inte här. Nej. Nej, håller du på med vena eller? Ja, jag ska komma och hjälpa den någon dag, men ikväll kan jag nog inte. Ja. Ja, han filmar gården där upp där du är och stöga mig i och här nu då. Det är en skiåkning för i alla. Ja. Ja, precis ja. Ja, där är det. Ja. Mm. Ja, men då. Ja. Hej, hej. Ja, det var ju
skidtävlingar överallt och vi åkte och tävlade. Klätterrennen var ju en fin tävling. Den var ju åkt på ända på seniorer åkte ju över klätten och ner på andra sidan. Men som junior åkte vi ju bara 5 kilometer. Då var vi ju aldrig så högt upp på klätten inte. Och sen var det ju Ekebylöpe och det var ju tävling i varenda by. Det var ju mycket skidklubbor på den tiden. Så det var ju, det är inte som det är nu. Nu är det knappt inte snö så det kan inte åka någonting ungdomar. Men då var det ju väldiga vintrar. Så det var ju skidor jag höll på med. Jag var med på, sen åkte jag ju, när jag blev äldre, som junior så åkte jag ju, var ju med på SM. Jag var femma på ett junior-SM. 19 sekunder bättre över trea. Så det var, men sen högg jag mig, jag hade ju skogsarbete så jag högg mig i knä. Så jag fick ju sluta med skidåkning, det gick inte att springa någonting på hösterna. För det gjorde ont i benet. Så det var ju slut på skidåkningen sen, men det var ju sen, annars har jag fortsatt som senior. Men då var det slut på skidåkningen, men jag fick åka junioråret i alla fall, det var roligt. Ja, du ville jag skulle ta om klättaren och där. Klättaren var faktiskt först tävlingen som jag åkte efter skolan och att den började åka lite skidor så var klättaren var ju nere. Det var ju tävling nere varje år. Så jag åkte det första året. Och då fick jag start i lag med en väldigt styr åkare som han var ett år äldre än mig så han åkte ut klättaren året förut. Och var väldigt styr så det som jag kände och det kamrater hade tyckt sig om mig för jag skulle starta i lag med honom. För han var så styr och åk. Så vi startade i lag och det gliser i början men jag åkte och tog i kappen tillbaka igen då. Emot mål, det var en bra brant uppförsbacke. Där sprang jag förbi en så jag vann. Jag vann klättrande första gången den gången. Och han var tvåa naturligtvis. Sen när han blev äldre så var han ju... Detta var ju bara 5 kilometersbanan. Sen blev det milbanan och gick det över klätten. Och då vet jag, farsan bodde ju i Stensrö mitt emot klätten där. Så han gick rätt över sjön denna söndagen och ända på klätten och tog tid på mig där. Så där ledde jag mig en hel minut på klätten. Farsan var väldigt intresserad och snäll så han var intresserad av skidåkning. Han åkte väl själv när han var yngre och Bertil och Gunnar, mina farbröder, åkte i Grabbäck. Det var ju styva att åka. Ja, och det var ju, du vill jag skulle berätta om skidspår och det var väl inte så perfekt alla gånger på den tiden. Det var inga fina pistmaskiner eller som det en fick ju trampa upp spöra och göra banan. Ja, jag spör med skidra. Och stavfästa fick en gå med ena skidan på utsidan om spåret för den skulle inte stavra, skulle sjukt ner sig upp i snön. Sen fick ju jag fick en bra stavfäst. Och det var ju risigt, det var ju inte så rena banor. Jag vet en skortävling. Jag hade ju skortävlingen emot Jättkärn. Och då ena året var vi till Jättkärn och andra året så kom Jättkärn till oss. Det var i Näskola. Och där gjorde vi, hade vi ban. Så det var ju ris och grejer i banorna och kvister på trea. Så jag vet, jag vände 2 gånger där på... När vi hade skortävlingar vände jag 2 gånger för det rev tog mig mössa. Och en gång stapp jag staven. Men jag, faktiskt, inte att skryta och skräp så vann jag ändå då. Över Jättkärn och över den skortävlingen. Så det var ju roligt då. Och där Edgren var ju, tyckte jag var bra när vi slog Jättkärn igen. Sen var ju belåten han också, skolläraren. Ja, det är ju gammal skid som en hade för länge sedan. Ja, det är 6E-skidan heter den här. 6 Nierenberg sålde sådana här skidor. Men här har jag en nyare sort. Den har på sena länge fram då. Den är ju finare. Den är ju, det är bara en kul grej att jag spikt upp på väggen. För att jag har varit gammal skidåkare. Vallning var ju en stor grej. Det var ju väldigt, väldigt... häftigt om man hade bra vallat och det skulle ni ha inte bakhårt och det skulle gå lätt och det... Så jag fick ju lära sig att valla rätt och det var ju mycket fina vallor på den och där finns det väl än idag ännu bättre förstås. Men vi hade ju bra vallor vi också så det var inte, det var ju lika för alla. Så det gick ju bra.
Och skulle den ha på getkörskletten var ju inte jag bakhåll inte. Det var ju... Jag höll ju på att glömma. Jag gjorde ju rekryten i Östersund. Och det var ju... Det var extremt tidigt. Det kom snön 10 oktober började jag åka skidor i Östersund. Och det var ju därför jag sökte dit, för jag ville åka skidor. Och sen åkte jag skidor det varje dag efter 10 oktober. Så jag kom till och med på militärmästerskapet där och var tvåa på dem. Och det gick det riktigt bra, för jag kom med på militär-VM också i Andermatt. Och det skulle vi ju... Skulle vi åkt ut ifrån Stockholm. Och vi gick i Stockholm i 2 dagar och skulle vara finklädd. Nya pälsar och flaggan på armen, och vi skulle utomlands så vi skulle vara finklädd. Sen kom det med ett militärplan och flögas till Andermatt. Och det var en militär-VM där då. Så det låg vi väl en hel vecka i Andermatt. Och sen när vi skulle hem så kom det att hämtas i ett militärplan igen. Och flög hem oss tillbaka till Sverige. Så det var ju en väldig upplevelse för en ung grabb att ge militärtjänsten på det viset. Så det var riktigt, riktigt roligt tycker jag. Det var därför jag trivdes ju bra i militära på det vis. Men fick göra en sån resa. Ja, du vill jag skulle nämna om tävlingsdräkt, men ja, blå byxor hade jag till knäar, och så var det en vit skjorta och röd toppluv och underkläder förstås. Och pjäxorna var väl inte så bra heller på den här tiden. Den fick smörja med fett, inte, annars blev den ju blöt om fötterna om det var mildväder och så. Och så temperaturen, där var över 18 grader, så fick den ju inte starta. Jag vet ju junior-SM i Östersund på Frösön, det var 17 grader. Så det var jädrigt kallt innan vi startade. Så det var jämt på gränsen så vi skulle starta. Och jag var aldrig van att åka med handskar på, men den gången hade jag handskar på mig. Men det blev för varmt om händerna, för efter några kilometer lärde jag ta med handskar och stöpte dem i bakficka och blev lite förbaskad. För jag tänkte, nu har den ju knövel och det har gått sakta här. Då var det att jag började åka lite bättre. Ja, en drak ju inte förrän den kom i mål, för det var ju inte en mil, det var ju inte ingen lång sträcka så, utan det åkte ju ett streck. För det gällde ju sekunder hela tiden. Den fick väl någon när den kom i mål istället. Ja, här är ju prissamlingen som jag fick när jag var junior. Sen i år blev det ju... Jag högg mig ju som sagt i knät, så jag blev ju ingen seniortävling just. Det var ju roligt att få ihop lite grann när jag var junior. Och där gick det rätt så bra för mig. Ja, här har jag ju lite märken som jag fick när jag var junior. Olika. Här har jag ju Andermatt, det var ju militär-VM, det talade vi ju om förut. Och det är Vålådalen, där var ju... Jag gjorde rekryten i Östersund. Och vi var i Vålådalen och gjorde en i ordningen slalombak där. Drog ris och grejer. Så det var ju ett annorlunda militärliv. Det var ju trevligt att vara dit. Och sen är det ju märken här då. Med olika skidtävlingar. Så det blev väl en del. Ja, det är väl DM-plaketter och grejer.
Jag åkte ju Holmenkollen. Jag har diplom ifrån Holmenkollen. Att jag åkte Holmenkollen 1960. Då var jag 20 år. Det var för att jag var femma på ett junior-SM. Då, så fick jag åka i Holmenkollen och det bäst fick jag åka. De åkte till Finland. De åkte till Finland, ja. Och så jag och en vid en TV fick åka i Holmenkollen. Men det var det elakt före. Det var på våren så det var slask och valla bort mig så jag fick bakhalt så det gick det dåligt. Och åka i Holmenkollen och bakhalt är inte bra för det är ju bara upp och ner hela tiden. Men det var ju roligt att man tävlat i Holmenkollen i alla fall. Ja, jag sprang i skogen och vi högg ju, farsan och jag var ju med pappa och högg och en höst vet jag vi högg nästan borde mot ängen. Och då hade han körkort också så han körde bil hem då, men jag sprang hem. Och i Djupdalen var det en bra backup till Håka Jensätra. Och där sprang jag på ner vet jag tre gånger. Och jag har gått där nu på äldre dagar men jag tycker det räcker att gå upp där en gång nu för tiden. Så jag vet inte, jag var ju nog bra tränad ändå i alla fall. Eftersom det gick rätt så bra för mig. I skidspåret också då. Ja, en minns väl en hel del lapp. Jag minns särskilt ett lapp över kylen. Det var gemensam start där. Och jag drog iväg och blev ensam. Det var 2,5 mil så jag tänkte jag kan nog inte åka så ens för då kommer ni väl åka om mig. Så jag åkte lugnt ett tag och tänkte de andra kommer om, men det kommer aldrig nu så jag fortsatte åka och då vann jag på det viset. Så det var det löpet, men det är nog ju många tävlingar sedan. Ja, min stora sorg var ju att jag högg mig i knäet, annars skulle jag ju ha fortsatt som senior. Så jag vet när jag kom till rekryten, då var jag ju frisk i benen och... Och då var jag första års senior som 3 mila gick i Sunne. Och då vet jag var 3 sekunder efter så jag var 2 efter Bengt Eriksson Sunne och han vann den gången. Och jag var 2 där och var första års senior. Så jag tyckte det gick riktigt bra men... Så det gick det ju rätt så bra jämt i början. Jag är också senior men sen så högg jag mig som sagt var i knät så jag kunde inte springa någonting på hösten. Och jag... Då var jag ju aldrig tränad heller. Så jag slutade med skidåkning, det var inte något annat att göra.